Sven Johansson, jag väntat på dig. Men, ni förstår inte, jag behöver mer tid. Nej, det kan vi inte göra. Jag behöver mina halvdrygt 1000 danska kronor för pölsen du lånade av mig. Men hur mycket pengar är det ens? Du har en vecka på dig, men jag tror jag måste lära dig en liten läxa först. Vladimir! Ce vrei să fac cu prostul asta, domn beste far? Vladimir, jag snackar om detta. Vi är danska maffian. Vi snackar danska. Yeah. Men de kan inte räkna på 10 som alla andra. Så här med honom. Yeah. Professor, du måste hjälpa mig. Den danska maffian är efter mig och jag kan inte betala det de kräver. Okej, du har inga pengar, säger du. Du behöver du en mackapär som repellerar kulorna istället. Har du en kula från vapnet de använder? Ja, jag har den här i armen. Ja, ser gott. Då behöver vi veta densiteten, utgångshastigheten från vapnet och luftmotståndet. Och det här ser ut att vara en kula från en Sig Sauer, använd av tyskarna. Och den har utgångshastigheten 300 Meter per sekund. Und wir haben ein Volym und ein Masse und das Schuh. Eine Densitet und der Luftmotstånd. Jag har arbetat på ett sånt här projekt tidigare och jag tror jag har kvar magneten som jag utvecklade. Das ist gut. Du kan använda den här till att repellera kulorna. Göm den innanför skjortan eller byxorna. Lycka till, min vän. Tack så mycket, professor. Tack, hej. Ja, Martin, munkarna är ju slut i konferensrummet. Ja, vad säger du? Vadå, men vi har viktigare saker för oss. Jag fick ett samtal från danska polisen. Danska pölsemaffian kom till stan igen. Och hur ska jag kunna jobba när jag tar några munkar? Ja, men jag skiter hela fullständigt i dina munkar. Det är viktigt att vi tar dem. De är ju farliga typer. Men vi har ju ändå inga bevis mot dem. Hur ska vi kunna ta fast dem? Det är ju helt omöjligt. Jag blir uppskickad hit. Jag har information om den danska pölsemaffian. Jag vet hur vi ska sätta dit dem en gång för alla. Ja, hallå? Är det bäste far? Nej, det här är Vladimir. Får jag tala med bäste far? Da. För helvete, Vladimir, ge telefonen. Det är bästa far hos danska pölsemaffian. Det är Sven. Ja, Sven Johansson. Har du mina pengar än? Ja, jag har dem. Möt mig om 2 timmar i hamnen. Nej, jag kommer dit. Ser du har en mand med en pivand, hvor en hen hjemme i seng eller ude med sit slæng og boller rundt på godt og ondt, og du får nem. Falder du for den, og jeg er noget, du ikke kan glemme. Jeg er en kinkefænder, vil du være kinke med mig? Sædepletter på din pink sweater efter hedenetter. Lad mig knippe dig for din skide spjætter. Og min pik hænger ikke længere mellem mine langsenger, men står ud i vejret som en stangspringer. Jeg er en slang til mig, svinger min helikopter. Fuck dig, hvad jeg burde gøre, for du har trang til mig. Der er en som dig, selvom jeg har andre kvinder. Så få en lang finger op i dit skrev. Lad mig slikke dig, lad mig smække dig i din røv. Og lad os prøve det på Gud, der beskidt. Sven Johansson, har du mina pengar nu? Nej, jag har en överraskning. Att jag ligger för Vladimir. Hallå? Ja, det är professorn. Om mina uträkningar är korrekta så är eldkillen slut och du är den enda överlevande. Men hur? Det är inte viktigt. Det som betyder något nu är att jag är den danska pölsemaffians überhuvud. Tacka inte mig, tacka fysiken.
Oh yeah! Lite diskret. Perfekt! Tagning någonting med hamnen. Kör! Fortsätter filma! Da, paus underhållning, du är tvåa i kö. Du är nummer 5, ditt samtal är viktigt för oss. I'm walking on sunshine. Jag filmar fortfarande. Kör. Stavning. Men vad fan ska vi filma? Jag skrev tillsammans. Ja, men vad misstag. Jag fattar, hur ska det vara bloopers? Irman, show me the boobs. Vadå, så vi ska ha vanlig skjutscen och sen ska vi bara mala lite? Nej, det ska vara den bästa tekniks. Men vad fan? Jag ska släppa in skjuten in i vattnet. Nej, det är ju den här efter att allting är slut. Men vad fan är det? Men fan ska vi med den där andra sidan? Så stå.